Välkommen till Möjligheternas ö-podd och ett avsnitt om vad översiktsplan är för någonting. Jag heter Karin Lövgren och jag är översiktsplanerare på Tjörns kommun och projektledare för kommunens arbete med ny översiktsplan. Med mig i det här samtalet har jag samhällsbyggnadschef Marie-Louise Bergqvist, planchef Åsa Jönsson och miljöchef Lena Larsson. Marie-Louise, vad är en översiktsplan? En översiktsplan är en vägledning för hur mark- och vattenområden ska användas. Och då är det viktigt att titta på lång sikt. Det handlar om att visa hur vissa områden kan utvecklas, men också hur vi ska bevara vissa områden. Du säger att man ska planera på lång sikt. Ungefär vilken planeringsperspektiv har vi i den här översiktsplanen nu? I den här översiktsplanen så försöker vi titta fram till 2040 och beskriva då vad vi vill göra med vår mark. Varför är det viktigt att en kommun ägnar sig åt översiktlig planering? Det handlar ju om att ta tillvara på den mark som vi har på bästa sätt. När vi pratar om en ö som Tjörn så finns det otroligt mycket fin naturmark och stränder. Det som gör att det faktiskt är attraktivt att både bo och gästa vår ö. Och det får ju inte bli slump av vad som händer på vår mark. Utan det krävs en riktig planering hur vi ska reglera detta. Vi ska ju utveckla oss. Vi ska utveckla områden. Det kan vara bostadsområden. Det kan vara områden för näringslivet att växa på. Men vi måste veta var någonstans. Och hur de här olika värdena samspelar och får en långsiktig balans. Det tycker jag är viktigt att man har med sig in när man gör en översiktsplan. Det finns ju en vision om att Tjörns kommuns befolkning ska öka. Hur påverkar det översiktsplaneringen? Ja, det är ju otroligt viktigt att ha en översiktsplan då som visar var någonstans ska vi bygga för att kunna ta emot nya invånare och att det sker på ett bra sätt. Dels att vi skapar en attraktiv boendeyta som också gör att vi mår bra när vi bor på vår ö. Men också att vi är rädda om de områdena vi ska vara rädda om. Och det är ju så att, precis som Marie-Louise nämnde, så handlar den översiktliga planeringen om mark- och vattenanvändning. Och i Tjörns kommun så håller vi just nu på, parallellt med att vi gör en ny översiktsplan, så gör vi även en fördjupad översiktsplan för havet tillsammans med Orust kommun. I den hanterar vi de övergripande frågorna kring användningen av havet. Och den här översiktsplanen handlar mycket om markanvändning, just användningen av marken. Åsa? Det här med markanvändning. Vill du berätta lite mer om det? Nu ska ju kommunen här i sin översiktsplan redovisa vilken typ av markanvändning då man tänker sig på vissa platser i kommunen. Var ska bebyggelsen finnas? Hur ska vägar se ut och vara utformade? Var har vi våra grönområden där vi kan ha rekreation? Hur ser våra tätorter ut? För de ska också planeras. Och där kan ju markanvändningen i översiktsplanen komma att bli lite mer detaljerad. Vi har stora hamnområden och verksamhetsområden. Det kan vara typ av markanvändning. Man pratar ju ibland om enskilda och allmänna intressen när det gäller användningen av marken och så. Vad kan vara ett allmänt intresse i det sammanhanget? Allmänt intresse, det hör man lite på ordet, det ska vara tillgängligt för alla. Och då finns det vissa sådana allmänna intressen där tillgång till naturområden till exempel eller rekreationsområden, det är ett allmänt intresse. Vi har i våra tätorter så har vi till exempel vägar och torg som då ska vara allmänt tillgängliga. Och i samband med att vi gör översiktsplanen nu, då ska vi ju se vad är de allmänna intressena. Och de här ska då vägas emot de enskilda. Och ofta så är det ju så att de allmänna intressena ska ju ha företräde då framför det enskilda intresset. Och vi ska inte förstöra något allmänt intresse för att vi gör en enskild anläggning av något slag. Lene, Åsa pratade ju en del om allmänna intressen och avvägningar. En avvägning innebär ju att man ställer olika intressen mot varandra och försöker skapa sig någon slags uppfattning
om vilket av de här intressena som ska få företräde och är mest lämplig på en specifik plats. Byggandet av en stor skola som har stor betydelse för samhället. Om man lägger den här skolan i kanske ett område som är väldigt betydelsefullt för rekreation eller naturvård eller något liknande. Då får man göra en avvägning om vilket av de här intressena som ska väga tyngst. Hur gör man? Ja, det kan man inte svara på rent upp och ner, utan det får ju vara ett specifikt fall som man har där man försöker väga in så mycket som man bara kan av den fakta som förekommer i det specifika fallet. Då. Och vad finns det för andra intressen som kan spela in när man ska göra en sån där avvägning? Ja, man kan väl se det som så här att i öppen så har man ju en jättebra chans att ta tillvara och beakta hushållningsaspekter. Var passar de olika verksamheterna eller planerna bäst? Det här regleras i miljöbalken och handlar liksom väldigt enkelt om att platser ska användas till det som de är mest lämpade för. Och staten har ju gjort så att de har pekat ut jättemånga olika platser runt om i Sverige, bland annat på Tjörn, där man säger att till exempel här är friluftsliv extra viktigt och här, den här platsen är extra viktig för naturvård och sådär. Och då ska man ju försöka undvika att vidta åtgärder på de här platserna som påtagligt försvårar för de intressena. För det här med hushållning som du sa, det heter så i miljöbalken. Ja, hushållningsbestämmelserna. Det handlar om att man ska använda platser på det sätt som de är mest lämpade till. Tack så mycket för idag att ni var med och berättade om vad översiktsplanering är för någonting och vad en ÖP är i möjligheternas ÖP-podd. Tack för att ni ses. Det var ett fint avslut på podden tycker jag. Hej med er!